fredag kväll i Älvdalen. Dagen innan Backyard Ultra. Här, vid denna punkt, tog jag hand med Thomas Stöt förra året och förkunnade mig som förlorare och han som vinnare. Nu är jag här igen för revansch eller någonting. Lite svårt att uttala för sig själv att jag faktiskt har som målsättning att vinna. Det är ju som gjort då för att inte lyckas nå vidare. Men jag måste ju våga faktiskt tro på mig själv. Har jag tanken om att kunna vinna, då måste jag faktiskt uttala det också. Då får vi se hur det går. Klockan är 23:30 på natten. Helt omöjligt att sova. Klockan är väl 6:30 och jag har varit vaken sedan en tid. Lite spännande så. Klockan min rekommenderar långt löppass. Ja, det är dags för race. Det är racefrukost i vanlig ordning. Och nu lär jag Anders hur man käkar en riktig racefrukost. Den typ gröt och väldigt spännande. Nu är vi laddade. Mindre än 10 minuter på start. Vi är färdiga här. Skön stämning. Ja. Jag måste filma lite hur det ser ut här. Här är vårt lilla camp. Vi har ju ett stort tält som ska skydda lite för solen då, och sen så kan man krypa in genom inre tälten senare. Nyinköpta solstolar. En hutch med prylar, med apotek och gel och hela allt som behövs. Kylväskor med is och allt möjligt. Extra skor och ja, det mesta. 30 sekunder till start. 30 sekunder. Ja, nu kutar vi här igen. Ja. Det är repris från förra året. Känns det bra? Det känns bra. Några målsättningar i år då? Ja, 24 timmar är väl det enda målet. Det har du som en ask, ja. Fia. När anmälde du dig? Igår. Igår. Så du har laddat för det här? Ja. Svinbra. Mentalt har jag laddat för det. Ja, toppen. Att jag håller på med konditionsidrott beror på Anders. I stort sett. Eller i alla fall, jag börjar ju på en roddmaskin. Sen, vad hände sen Anders? Ja, men du hade väl lite grann av en sån där som man kan ha livskris. Vad ska hända? Kanske inte riktigt var i bästa form. Och då föreslog jag kanske att vi skulle haka på Lidingö. Ja. Otränad. Och så började det. Det var startskottet. Och nu är vi här. Och vad roligt. Första året är klart. Uppvärmningen är full gång. Varv två. Strategi är ju bara att konservera energi. Eller bevara energi. Och hålla kroppstemperaturen i schack. Stilstudie, ultralöpning. Små fina trippande steg. Kom till det här med Local Fredrik. Ja, vi pratar Uka Pine. Du hade närmare till soffan än till målet, eller hur var det? Ja, när jag efter 101 kilometer. Och det är 3 kilometer kvar till mål och 300 meter till soffan, så det var lite svårt val då. Och här har vi den coolaste t-shirten. Ed Irbar Pineout. Vad var det nu betydde? Det är bara jobbet. Det är bara jobbet. Varv 3 snart. Magnus, vad är uppgift? Uppgiften är att leverera ett varv. Anders, vad har du för uppgift? Ett varv till. Backer ut efter Älvdalens kant. Härligt att springa här. Mycket härligt. Första badaren. Vad skönt. Underbart. Ja. Jag har laddat upp med din video från förra året. Ja, det är så. Då kommer man i lite stämning. Var det någon lärorikt på något sätt? Ja, det som var lärorikt var att... Att man inte ska ge upp. När vi var på väg att ge upp. Ja. Så sa du att de andra två är mycket bättre än mig. Ja. Och sen så stack du iväg och så var det en av dem som gick av. Ja, det var... Det tyckte jag var en fascinerande lärdom. Ja, man vet inte vad som händer. Min målsättning är nu att få uppleva det här fågelkvittret som du fick med på videon förra året. Ja, det är bra. Det var mycket vackert. Tidig morgon där. Ja. Vad heter du också? Joakim. Hej Joakim. Vi kör hårt idag. Ja, och i natt. Absolut. Och imorgon. Nu är vi strandkanten här. Tar man och blöter sin keps. Otroligt skönt. Anders, snart hälften på varv 4. Jajamän. Berätta, hur känns det nu? Nej, men bättre än vad jag trodde. Och ruggigt kul. Härlig bana. Trevliga människor.
Så det här kan nog ta ett tag innan jag är klar. Det låter jättebra det. Härligt. Du har sprungit runt Vättern. Ja, jag fick ju chansen att hänga med ett gäng ultralöpare runt Vättern. Jag har ju cyklat tjej i Vättern, men Vätternrundan är för långt tänkte jag att cykla. Men... Så då sprang du? Helt otroligt. Löpning är härligt. Ja, det är bra. Josefin! Josefin, du har sett en annan film. Jajamän. Ja, vad kul. Ja. Ja, jag måste fråga, vad tycker du om den? Ja, men superbra. Så inspirerande. Superbra. Och... Verkligen. Ja. Lite vid nu, jag kommit igång på varv 4. Det ser ut. Bakom en. Framför en. Första skobytet. Nu blir det av med Hoka Clifton och på med Saucony Endorphin Pro. Så nu är det karbonpjuk. Ute på varv 5 promenerar lite. Det är brötigt här. Magnus, vad har du för uppgift? Leverera ett varv. Peter? Simon Lindberg. Simon, och varför är du här? Ja, för jag såg din video på YouTube. Så blir man så gärna. Så det är fint trass. Ja, det är bra. Varv 6 igång. Chokoko. Och Per, din rygg, den är vilse inte riktigt. Nej. Förra året pratade vi rygg nu. Nej. Men om man inte tänker på det så går det att springa ändå. Ja, vi har kul ändå. Ja, oja. Sex var gjorde Anders. Yes, skönt. Börjar bli tufft, börjar kännas i benen. Men ett varv till. Då tar vi geléallon på det. Ja, förra året så fick jag höra att din strategi på att bryta. Du skulle ringa en kompis så skulle han få avgöra. Men jag fick ju inget svar där på natten. Nej. Så jag fick ju kliva av själv bara. Vart det så? Ja, det blev 15 varv förra året. Ja, det var bra. Så vi får väl se vad vi har att bjuda på andra året. Ja, det blir fler. Ja. Ja. Men har du samma strategi att du ska ringa en kompis nu i år igen? Ja, vi får se om vi får något svar. Vi har inte kommit överens om något så vi får väl testa ringa sen. Okej. Okay. Om vi börjar känna. Ha in efter 5 varv. Nu får vi kokt korv med bröd sägs det. Trevligt. Hur kul är jag med? Ja, Karin heter jag. Ja, det är lite varmt idag. Ja, lite grann då. Vad har du för strategi för att klara värmen? Dricka mycket, få in med salt. Och ha vätskekött ändå. Ja. Har du sprättat magen också? Det är... Var det så dumt va? Nej, det var fint. Nu kör vi igen. Nu kör vi. Ja, jag fick ett bra tips där av Janne att hoppa i vådisätt. Eller hur? Ja. Alltså, man är ju som ny människa efteråt. Men det var varmare än vad jag trodde i vattnet ändå. Ja, eller hur? Ja. Tack och lov för det. Men... Ja, men jag var nästan sval hela varvet efter det doppet faktiskt. Nu har vi ju 5 kilometer kvar. 4,5. Ja. Känns det bra? Det känns bra. Ja. Lite upp på... smärta på ljumskan lite, eller vill säga, höfterna lite tidigt. Ja, men där ligger jag nu. Det är bara ligga, det är bara välkomna smärtan. Så är det. Och dotter Linn är med också. Yes. Det är din... Tredje backyard. Tredje? Yes. Andra gången i Älvdalen. Ja. Magen är så där, men annars är det bra. Badet hjälper mot allt. Ja, det är härligt. Varv 7 va? Maratonvarv. Det sociala tåget här. Mycket trevligt surr. Dagens första, jag har helt vuxen av dem. Det kommer fler Magnus, det kommer fler. Det var första maratonet där tydligen. Det var... Trevligt att vi fick den markeringen. Vad är det viktigaste att tänka på under en backyard? Ja. Vad kul tror jag. Okej. Okay. Har vi det? 7 varv. Kom av fötterna. Kom av fötterna. Varv 8. Kom av fötterna. Kom av fötterna. Snabbt. Ut på varv 9. Det var mer än vad du trodde nästan va? Verkligen. Det är skitbra. Jättekul. Du har varit igång 8 timmar. Det är sant. Ja, det är fantastiskt bra. Episka bilder ut efter älven.
Så det är så här man gör. Det är så här man gör. Ja, här är vatten kom nu också. Oh. Här är party. Så man kan ha det sämre. Är det första gången Martin? Ja, det är första gången. Ah, nice. Jag ska spara på det tills det. Ja, ja. Jag har inte sparat på det lite. Jag ska spara på det. Ja, se fram emot att hela fältet ligger här i natten. Ja. Fy fan. Ja. Och fundera över livet. Det är så unikt för en backyard att man kan unna sig det här. Åh. En nyans av att kvällen börjar komma. Supporterskaran är här. Får höja på. Allt är lika skönt. Du, vi får ta det. Hur gör man för att spela långt på backyard? Man gör så här, man tar och springer en gång. Sen ska man se till att ta det ännu bättre nästa år. Så tränar man upp psyket extremt mycket bättre. Så det ska bli bra. Härligt. Snart in på varv 9. Och Magnus, du har för uppgift. Leverera ett varv. Och jag måste fråga, hur känns det? Det känns bra, jag är nöjd, jag är stolt. Det var superkul. Det skulle verkligen vara. Ett varv till hade ju varit gött, men nej, det tog stopp. Nu springer jag med Fredrik. Fredrik, du har en liten annan strategi här på det gäller hastighet och så i värmen. Ja, precis. Jag springer lite snabbare på varv så jag får vila lite mer i skuggan när jag kommer in. Så elda på i solen, japp, så du får vila i skuggan? Ja. Ja, det kan vara vinnande. Ja, vi får se. Ja. Något varv till i alla fall. Ja, det är bra. Går jag här med... Joel Sjölen. Joel. Ja. Och du är med i landslag? Ja, landslag är dragkamp. Jävla, och dragkamp och ultralöpning. Jajamän. Hur hänger det ihop? Nej, ja, jag vet. Ja, det är väl bra fysiket, typ. Det är väl så? Det är mest dum i huvudet vinner. Det är bra. Ja, nu stack ut på varv 10. Magnus, vad har du för uppgift? Leverera ett varv. Oj, nu springer jag med Joakim här som är riktig långdistansare. Hallands Ultra Beach, är det längsta? Ja, det är det längsta. 200 miles? Ja. Otroligt. Vad sa du, 70 timmar? Ja, 70 timmar. Hur mycket sömn var det? Andra natten så sov jag 4 timmar. Okej. Snyggt! Ja, du står här och är klar. Jag är klar. Väldigt klar. Träningspass. Träningspass, ja. Mm. Men det var ett bra typ av pass. Det var ett jättebra pass. Ja. Mm. 10 timmars träningspass är ju inte silla. Nej. Där. Inför ditt rekordförsök. Precis. Det blir spännande. Det blir jättespännande. Det kan vara tuffa 12 varv helt enkelt med den här värmen vi haft idag. Ja. Och jag tror att det märks nu faktiskt. Jag tror att vi kommer att höra en del offer. Så här många är kvar. Hur många kan det vara? Du tycker om mig. Ja, det är 50 miles varvet då som vi börjar snart närma oss slutet på. Så någon form av lägestatus. Koffeintabletter is the shit. Jag hade lite ont i benen, ganska rejält ont i vänster ben förra varvet. Tog en koffeintablett. Mycket bättre. Mycket, mycket bättre. Prima liv. Magen börjar ordna till sig också. Jag drack ju lite för mycket så jag har lite kräkvarning. Nu har bantat ner lite på drickat och det känns lite bättre. Måste däremot kompensera då med mer energi. För nu dricker jag inte lika mycket sportdryck. Så att det är att tänka på. Men snålant på koffeintabletterna. That shit. Inför varvning. Vad har du för uppdrag, Magnus? Leverera ett varv. Har du gjort det? Ja. Vad är uppgiften nu? Kom av fötterna snabbt. Jag var rädd att jag tjuvstartade förra gången. Ja. Om det är för att bli övertaggad nu. 2, 1, go! Och där drog Fia iväg. Full rulle. Skobyte. Nu är det Craft som gäller. Efter att ha sprungit i Hoka Mack. Oh! Tack, tack. Det börjar bli lite lugnt i området här.
Jag kom in efter 13 varv. Och Magnus, vad har du för uppgift? Leverera ett varv. Har du gjort det? Ja. Var nöjd då. Nu ska vi ut på varv 14. Och Magnus, vad har du för uppgift? Leverera ett varv till. Närmare oss midnatt. Och jag springer med. Malin, varje sekund är dyrbar. Vad sa du? Ja, man får tappa minsta sekunder. Nej. Snart är varv 14 över. Och vad har du haft i uppgift? Leverera ett varv. Syns de inte på kameran? Det är kameran, men nu borstar vi tänderna. Väldigt skönt. Varv 15. Och Magnus, vad har du haft i uppgift? Leverera ett varv. 17 tror jag det är. Det är jag ute i natten. Och det är mentalt det här. För det är inte lätt. Det är inte lätt. Det är inte en dans på rosor. Det är inte en snäll uppvärmning första 24. Det har jag fel i. Här får man bita i. Jag var slutet på varv 17. Och vad var min uppgift? Leverera ett varv. Ja. Idag gick det inte riktigt. Det gick inte riktigt idag. Nej, men skräp med magen. Ja, men det blir fler lopp. Fler tillfällen. Det blir det. Varv 18. Ja, det börjar lite ljust igen. Inte varmt än. Nej. Det är skönt. Ja. Hur känns det då? Ja. Du ska ju upp till 24. Jag vet, men vi pratar om det just nu. Nej, efter varv 18, eller avslut av varv 18, av uppgiften Magnus. Leverera ett varv. Har du gjort? Varv 19. Och jag har levererat ett varv. Vilket var min uppgift? Bra. 20. Och jag hade en uppgift. Leverera ett varv. Det har jag gjort. Bra. Kissa lite här nu. Det var inget vidare. Det var väldigt gult. Orange. Men jag får inte i mig så mycket mer vätska. Det är problemet. Det är lite spyvarning på det. Det är fortfarande det där att det drack för mycket vätska när det var så varmt. Det här är något att jobba med. Lite kort status. Det känns rätt bra helt plötsligt. Mycket bättre än vad jag gjorde för ett tag sedan. Det går fint att springa. Magen är i okej skick. Jag får inte i mig tillräckligt. Det är väl det som är problemet. Varv 22 närmar sig sitt slut. Jag har levererat ett varv. Nu går jag lite längre än vanligt på slutet. Jag ska komma ner i puls och alltihopa. Jag ska försöka dricka upp den här och sätta mig ner sen. Jag tror att det kan vara ett bra recept för att hantera det här magköret. Att få i sig under låg puls och sen vila. Hur har du det, Marcus? Det är bra. Det är bra. Har du själv, vänner? Jo, tack. Det är bra. Ja. Det är skoj. Ja, men det är det ju. Det är därför jag är här. Ja. Ja. Och från arrangörshåll då? Jo då, det rullar ju på fint. Ja. Ni är ju kvar nu. Så. Ja, men det rök ganska mycket folk rätt tidigt där i värmen. Ja, det gjorde det. Ja. Det gjorde det. Santa saker i den här backyarden. Joakim klev av. Det var lite otippat. För min del var det lite skönt, såklart. Han har ju kapacitet att springa riktigt långt. Men det var lite synd också, såklart. Så nu är vi fyra kvar. På varv 23. Här gäller det att hålla i hatten. Det är lite brötigt här. Man kan knappt springa här. Bäst att gå. Vad har jag för uppgift? Leverera ett varv. Och där startar vi varv 24. Ja! Vi får överleva det här. Ja, så jävla starkt det är. Helt otroligt. Helt otroligt. Är det nu jag ska berätta att jag inte har kört något pass längre än 2 mil? Eller årsskiftet liksom. Ja, gör det. Ingen kommer tro dig. Nej. Jaha, 24 varvet. Problem nu då, för nu har jag spytt. Och det var fan med galla jag spydde. Jag har inget i magen. Ändå mår jag dåligt.
Jaha. Sämst toa då. Bara jag och Thomas kvar. Hur länge det här pågår? Ja. Ingen aning. Ingen aning. Jag tror inte mer än 10 varv till. Det tror jag inte. Varv 25. Och jag hade en uppgift. Det var att leverera ett varv. Och det har jag gjort. Bra. Varv 26. Och jag har levererat ett varv. Bra. Thomas erkänte. Thomas erkänte. Då är det så att Thomas faktiskt bröt här varv 27. Och det vet inte Magnus om. Han kommer här springandes efter 4 ungefär. Och tävlingsledningen har bett mig att gå ut och berätta det så att Magnus får känslan av att springa in som vinnare ordentligt när han väl kommer till målet. Han kommer trippandes här, ungefär som varv 5. Hej Magnus! Hej! Jag tänkte filma lite grann. Härligt! Och det är massa Marcialonga människor som vill gratta lite. Jaså? Ja, lite extra. Och en sak till, så du har med dig det. Så har Thomas lagt av nu. Yes! Du är ensam, så ta dig mål nu. Ute på 27 varvet. Mötte Anders. Han sa att Thomas har lagt av. Det är sånt där man inte vågar tro på. Det är inte sånt man... Man vågar inte tro på det. Feel this moment.